Och välkomna till Spelkult. Nu ska vi prata lite grann om Nations, The Dice Game. En kraftigt nedbantad version av Nations. Nations, det stora spelet. Jag ska börja med att säga att jag har inte spelat Nations. Så jag kan inte göra någon jämförelse, utan det här blir mina tankar om det här spelet enbart. Det här är ett snabbt spel genom tidsepoker, hela världshistorien på 4 rundor, så att man har inte så åt om tid på sig. Lite kort, jag gör ingen fullständig regelgenomgång, men lite kort om hur det här går till. Vi har våra nationer här, en för varje spelare, de är exakt likadana, det är bara färgerna som skiljer åt. Här har vi våra byggnader. Här har vi plats för en rådgivare. Här har vi plats för ett underverk. Och som ni ser här så finns det vita tärningssymboler. Och det här innebär då att vi börjar spelet med 5 stycken vita tärningar. Och de här tärningarna kan vi sedan uppgradera till bättre tärningar efterhand som spelet fortsätter. Vi kommer också börja spelet med en pengsymbol. Och en slå om tärningarna symbol. Det man kan göra när det är ens tur, det är att man slår helt enkelt sina tärningar, ser vad man får upp. Det finns ett antal olika symboler som betyder olika saker. Och sen kan man antingen slå om genom att betala med sin symbol här, eller så kan man köpa brickor. De här brickorna, de slumpas ut i varje runda eller varje tidsepok, så slumpar man ut ett nytt bräde med brickor här. De kommer förstås att bli bättre och bättre vart efter spelet fortgår. Man ser priset för brickan här i kanten. Men det beror också på var på brädet de här brickorna hamnar, och det är helt och hållet slumpat, så det är inte säkert att en dyrare bricka är bättre. De som ligger på översta raden här kommer att kosta 3 gånger symbolen. Och brickorna kostar antingen pengar, som är den här gula symbolen, eller svärd. Så den här rådgivaren kostar 3 stycken pengar, medan den här kolonin kostar 2 stycken svärd. Och det här underverket kostar 1 peng. Så man väljer här vad man vill köpa, och sen gäller det förstås då också att ha råd med det. Just nu har ju jag här vid sidan av min spelplan, så har jag ju 2 plus den här. Jag har sammanlagt 3 pengar, jag har inte ett enda svärd. Jag har lite andra saker som vi kan komma till sen. Men jag skulle ha råd att köpa någon av de här. Eller någon av dem längre ner, men jag vill inte spendera alla. Men säg att jag väljer att betala 2 tärningar, då lägger jag dem här. Då är de förbrukade när jag flyttar upp dem här. Och så köper jag den här byggnaden, en akvedukt. Här ser ni då att det är en blå tärningssymbol. Jag lägger den någonstans, spelar ingen roll var, bland mina byggnader. Och då täcker jag ju över en vit tärning, vilket innebär att jag måste slänga bort en vit tärning. Men jag får slänga en av dem som jag redan har använt. Så jag kastar bort den, plockar upp en blå istället, slår den. Och lägger den här i min tärningspool. Sen har jag gjort mitt drag och så är det de andra spelarnas tur. Och så där håller man på och tills man helt enkelt inte kan göra någonting mer. Och då vänder man upp sitt kort som visar att man passar. Och när alla passat så är rundan slut. Och sen kollar man lite poäng. Det gör man på lite olika sätt. Man kollar till exempel hur många boksymboler som vi har samlat ihop. Och så går man på bokpoängbanan. Och sen så får vi också varje runda upp mål som vi ska åstadkomma. Famine och war. Och lyckas man då ha 2 stycken matsymboler. Och en, i det här fallet, en svärdsymbol. Så får man så många poäng som det anges här. Jag ska säga om underverken också, de är lite speciella. Om jag har köpt ett underverk så lägger jag det här.
Men jag får inte poängen och fördelarna för det här underverket förrän jag har byggt det. Så det ligger här tills jag har byggt det, och bygger jag med så många sten som anges där. Så det finns lite olika symboler. De här olikfärgade tärningarna, de är bra på olika saker. De vita tärningarna, de har 2 pengsymboler och sen har de en var utav de andra sorterna. De blåa tärningarna ger antingen böcker, som ju är bra när man ska plocka poäng på den här banan. Eller så ger de sten, vilket då är bra när man ska bygga underverk. Och de underverken som kommer i slutet, alltså i fjärde rundan, då kan man behöva en 6-7 stenar för att bygga dem. De gula tärningarna ger antingen pengar eller mat. Och de röda tärningarna ger svärd i olika mängd, lite mat och lite sten. Så här gäller det att försöka få upp en bra balans på olika sorters tärningar. Men framförallt måste jag säga att det här spelet handlar om att slå rätt när man ska slå. Köper man rådgivare, då får man ju fler sådana här slå om sina tärningar-symboler. Och det är väldigt bra. Men det gäller att ha råd att ha köpt de här också. För ju fler gånger man kan slå om sina tärningar, desto större chans förstås att man får upp precis det man behöver. Men det handlar ju mycket om att spela ut efter de förutsättningarna man får. Man kan inte ha någon direkt strategi i det här spelet. Man kan inte planera särskilt långt i förväg, för att det tärningarna dikterar, det måste du försöka anpassa dig efter och göra det bästa möjliga utifrån. Och det här tycker jag är en av de största svagheterna med det här spelet. Slår man mycket pengasymboler i första rundan, då kan man köpa bra byggnader, bra underverk, och så får man mycket uppgraderade tärningar. Och då kommer man att slå bättre även i nästa runda, och så kommer man liksom att få ett försprång. Men däremot lyckas man inte så bra i första rundan. Du har bara 4 runder på dig att åstadkomma någonting i det här spelet, och det är inte mycket tid, det går snabbt. Och kommer du på efterkälken i början, då har du nästan ingen möjlighet att jobba upp det igen. Så det tycker jag är lite trist med det här spelet. Det orsakar en hel del irritation om man har otur med tärningarna, och det blir ingen trevlig stämning i spelet. Det är klart att det är roligt med ett spel som är så här basic och nedbantat och som ändå är ett civilisationsspel. Och det är kul med de här tärningarna och att liksom uppgradera och hitta bäst kombinationer. Men det är väldigt oförlåtande, och det är väldigt baserat på tur. Hur väl du lyckas med att åstadkomma detta. Så jag tyckte inte att det här spelet var särskilt kul. Det var liksom, nej. Man slog, man hade otur. Och ja, det kanske bara är för att jag har otur med tärningarna som jag är sur nu. Men jag har försökt några gånger, och jag får liksom inte riktigt någon känsla. Jag tycker inte det är så himla roligt. Så sammanfattningsvis, för mycket hänger på tärningslagen. För lite möjlighet att planera framåt och sätta upp en strategi. Och lite för dålig känsla i spelet.